påklädd och klar för att hoppa fallskärm. Hur känns det? Det känns bra, än så länge. Härligt. Inte så mycket där. Men... Nej, det låter bra. Härligt. Är det din idé att du ska göra det här eller är det någon annan som hittar på det? Nej, det är en present. Ja. En 30-års present. Okej. Okay. Är det något du vill att göra själv också eller kommer det som en överraskning? Det var med surprise. Okej. Okay. Önskar en upplevelse av det. Fick härligt. Jag. Känner du dig nervös någonting då? Eller? Ja, lite. Det pirrar det. Det värsta kommer väl. Nu kör vi. Det är bra jobbat.
song is love unknown, and I've got to get that message.